Och är det en metafor för hur mycket en brud kan påverka en, ungefär som drogen ecstasy. Hjärtat pumpar snabbare, man känner sig varm i hela kroppen. Och man känner att shit, den här bruden måste jag ha. Yeah, jag skulle vilja berätta om en av dem. Du vill köra om den? Jajamän, jag vill. Okej, nu kör vi. Jag tappar den så mycket, fest du dricker vid en fest i party, pinga häcken, vilka tester fixar de med fart i sina moves. Från magen ner till höften och baken till hennes sötter, så snart våra ögon möter sig graderna in och bor. Hetta stiger, svetten rinner, tattes annars hennes hjärta, testen brinner, pulsen ökar, tappar andan hennes. För vi känner värmen, jag blir skålhet. Pösen är när jag närmar mig med stormsteg. Jag tar ett andetag och släkter mig kallt. Brinner inte säga mer för hennes löpar i nacken. Gör det hett hela natten och skakar häcken i takten. Vi gör det så länge när baken drar av det helt. Men jag kan inte ta för hur jag känner mig vid dig. Hjärtat rummar snabbare, jag känner mig så fri. Upplever det varje gång jag ställer mig vid dig. Ja, nu är det inte just. Kan inte ta för hur jag känner mig vid dig. Hjärtat rummar snabbare, jag känner mig så fri. Upplever det varje gång jag ställer mig vid dig. Ja, nu är det inte just. Jag befinner mig på klubben, alla kanter tappar raken. Det är dags att alla vaknar och vi tar sats. Och nu med tiden för sekunder lägger all den kraft vi har på tv. Stannar dansar nakna, det är inte dags. Kan du förklara hur jag känner mig i din bil? Hjärtat pumpar snabbare, jag känner mig så fri.